hyllas. Varmt välkomna ska ni vara allihopa till den västsvenska arenan där vi idag ska tackla frågan hur stärker vi svensk industri för att därmed skapa ett konkurrenskraftigt näringsliv i Sverige. Jag heter Kajsa Dahlsten, finns till vardags på Västsvenska Handelskammaren i Göteborg där jag driver just industripolitiska frågor. Så jag brinner för den här frågan och det ska bli väldigt spännande att höra. Det är inte jag som ska svara på den här frågan utan vi har mycket prominenta gäster. Vi har gruppledarna för riksdagens två största partier, Anna Kinberg Batra från Moderaterna. Och vi har Mikael Damberg från Socialdemokraterna här. Och så kommer vi också få mycket kloka inspel från våra näringslivskommentatorer ifrån den västsvenska industrin. Nämligen Niklas Gustafsson från AB Volvo och Rickard Bergkling från CPAC Systems. Men ni får vänta en liten stund innan ni lyssnar på dessa kloka personers inspel. För jag tänkte nämligen börja med att ge er en alldeles färsk inblick i hur läget ligger i den västsvenska industrin just nu. Det är nämligen så att vi har gått ut och frågat 200 industriledare runt om i Västsverige hur de ser på sin framtid, vilka hinder man ser för tillväxt och hur man betraktar Sveriges konkurrenskraft som bas för industriell produktion. Så vad säger då våra västsvenska industriledare om framtiden? Hur ser den ut på 3-5 års sikt? Jo, den ser ganska ljus ut faktiskt om man sammanfattar den här bilden. Inom de nästkommande 3-5 åren så planerar faktiskt nästan 7 av 10 att öka sina investeringar i anläggningar här i Sverige. Nästan mer än 6 av 10 planerar på att antingen gå in på nya marknader och satsa mer på forskning och utveckling i Sverige. Och över hälften planerar faktiskt också att anställa ny personal i Sverige. Där kan vi dock se en något större osäkerhet. Vi ser att andelen VTI-svar där uppe är något större på den tårtan. Det tror vi kan hänga samman med det man upplever som ett stort tillväxthinder, nämligen höga kostnader, höga lönekostnader och en viss bristande flexibilitet på arbetsmarknaden. Men summa summarum, det här är ju verkligen ett styrkebesked från den västsvenska industrin. I Västsverige vill vi faktiskt expandera och det är vi väldigt glada för. Naturligtvis ingen sol som inte har några fläckar, det finns moln på horisonten också. Vi frågade också i vilken grad ett antal tillväxthinder hindrar företagen från att växa. Och här ser vi ju klart och tydligt att det är ett hinder som är det särskilt största. Mer än 6 av 10 upplever det ogynnsamma kostnadsläget i Sverige som ett hinder för tillväxt. Vi är inte särskilt förvånade över det här. Det är ju faktiskt inte som lågkostnadsland som Sverige varken konkurrerar idag eller kommer att konkurrera i framtiden. Det är snarare som ett land med ett högt kunskapsinnehåll och en hög förädlingsgrad i den industriella produktionen. Vad vi däremot är kanske lite mer förvånade över, det är det vi ser som tillväxthinder nummer 2. Och här adresserar jag Mikael och Anna. Ser ni vad det står där? Bristande intresse från politiker. Det är nästan 4 av 10 av våra industriledare i Västsverige som ser det här som ett hinder för tillväxt. Och borrar vi lite mer i fritextsvaren så kan vi se en klar och tydlig irritation. Dels över att man kanske allt för ofta har hört ledande politiker uttrycka sig i termer av att industrin är någonting som hör dåtiden till. Och dessutom så tycker man kanske att man har höjt tjänstesektorn lite på bekostnad av industrin. Det är egentligen helt onödigt för att det här är ju två sektorer som leder en mycket stark symbios med varandra. Så det finns klart och tydligt en viss frustration bland de västsvenska industriledarna och man tycker också att politiker kanske saknar den här förståelsen för industrins verklighet och villkor. Vi kan också se att kompetensbrist upplevs som ett tillväxthinder av nästan en tredjedel, både vad det gäller personal med yrkesutbildning och akademisk utbildning. Detta trots att vi befinner oss i en relativt blygsamt konjunkturläge. Man kan fråga sig vad händer när konjunkturen tar fart. Om vi redan nu ser att 3 av 10 upplever det här som ett hinder.
Och vad vi också kan se att just tillgång till kompetens, det är den i särklass viktigaste konkurrensfaktorn för Sverige som bas för industriell produktion. Hela 97% av dem vi frågade tycker just att tillgång till personal med yrkesutbildning är en viktig faktor. Och då ska jag säga det, de här företagen vi har frågat, det är inte Volvo kan man säga, utan det är ganska små och medelstora företag. Majoriteten av dem har under 100 anställda. Och då ser vi väldigt tydligt att det är just personal med yrkesutbildning som upplevs som i särklass viktigast. Sen har vi naturligtvis också tillgång till fungerande transporter. Infrastrukturen är oerhört viktig för vår industri. Och sen kommer också kostnadsläget. Överlag kan vi se att alla de på förhand givna konkurrensfaktorerna upplevs som ganska viktiga. En något annorlunda bild framträder när vi frågar dem hur bra man anser att Sverige står sig. Då är det plötsligt bara tre faktorer där mer än hälften tycker att Sverige står sig bra. Och det är då tillgång till personal med både akademisk utbildning och yrkesutbildning samt fungerande transporter. Man kan ju fråga sig, kan vi vila på våra lagrar då? Vi tycker ju ändå att Sverige står sig ganska bra. Svaret är naturligtvis nej, det kan vi inte. Vi måste dra nytta av och utveckla de här komparativa fördelarna. Samtidigt så ser vi något väldigt spännande här nere. Bara en knappt tredjedel tycker att Sverige står sig bra. Just med avseende på samma faktorer som också upplevdes som de största tillväxthindren. Intresset från politiker och kostnadsläget. Så det här är en snabb blick på hur läget ligger i den västsvenska industrin just nu. I den rapport som jag publicerar så går vi på djupet. Där finns det kommentarer och utläggningar om allt från kompetensförsörjning till industripolitiska förebildsländer. Och då är det naturligtvis ett land som i särklass nämns. Kan ni gissa vilket land som nämns som industripolitiskt förebildsland? Har vi några kvalificerade? Tyskland. Behöver inte diska, för det är helt rätt. Tyskland med sitt lärlingssystem, med sin låga ungdomsarbetslöshet, med sitt nära samarbete mellan alltså den ledande politiska sfären och näringslivet nämns som en stor förebild. Jag tänker inte gå in och djupare på det här, utan nu tänker jag istället ställa frågan till våra ledande politiker. Hur ska vi då göra för att stärka svensk industri? Och därigenom främja ett konkurrenskraftigt näringsliv. Så without further ado så vill jag hälsa Anna Kinberg Batra på scenen. Varmt välkommen Anna. Scenen är din. En applåd. Så. Väldigt roligt att vara här. Det är väldigt viktiga frågor som handelskammaren sätter på kartan här. Att Västsverige och industrin fungerar väl och är stark är helt avgörande för hela Sveriges konkurrenskraft. Jag ska nämna tre exempel från Göteborgs besök jag gjort på sistone. Allra sist jag var i Göteborg var på SKF. Där diskuterade vi det generella företagsklimatet och den generella konkurrenskraften, vikten av att få tag i rätt kompetens, vikten av att Sverige fortsätter vara ett land med ordning och reda ekonomin som har kunnat växa när andra har skurit ner, som också har kunnat investera tungt i forskning. Vi har ju till exempel just återinfört den fyraåriga tekniska utbildningen. Vi har en i princip fördubblat forskningsanslagen för Chalmers för att nämna två konkreta exempel med vad man kan använda tillväxt till när den skapas. SKF och Volvo är ju typiska svenska storföretag i den meningen att vi har kontor och forskning och utveckling och mycket värde här. Men lejonparten av försäljningen oftast, det kan ju vara 90% och mer i andra länder. Men det visar också vikten av att fortsätta hålla Sverige öppet. Få till stånd frihandelsavtal med USA och andra länder. Och se till att svenska företag kan vinna på en utveckling när 90% av tillväxten genereras i andra regioner. Det gäller både små och stora. Jag var i Göteborgs hamn ganska nyligen. Där diskuterade vi hamnbanan. Det är en av de delar vi har med i det Sverigebygge som allianspartiledarna presenterade igår.
Vi är stolta över att Sverige har kunnat få 250 000 fler nya jobb i en tid där till exempel Danmark också har haft ökad befolkning men tvingas till sämre sysselsättning. Det spelar roll vad man får för politik, särskilt i en sån kris vi har gått igenom. Vi har möjlighet att investera i infrastruktur och det är såklart helt avgörande, särskilt då för den svenska regionen. Jag kan erkänna direkt att det är ju liksom här godstrafiken ligger till. Vi besöker Stockholms hamn ibland också och diskuterar kryssningstrafik och en del annat. Men bulkgodset och fjärrtrafiken för industrin går genom Göteborg. Och då spelar det såklart roll både att hamnen har bra villkor och att sjöfarten har det. Och att man kan ta sig till och från hamnen på både bil och järnväg. Vi måste fortsätta stärka infrastrukturen. Jag har besökt i flera tillfällen Chalmers entreprenörsskola och inkubator. Det är en av de två svenska inkubatorer som är på en sån här världslista som Veckans Affär presenterade ganska nyligen. Minesto utvecklar ny energi genom att ta tillvara tidvatten. Det finns inte så mycket här. Det finns lite tidvatten om ni tittar på Visbystrand vid olika tider på dygnet. Men det är ingenting gentemot till exempel asiatiska farvatten. Det här är ett exempel på hur svensk teknik och klassisk svensk ingenjörskonst kan vara med och skapa nytt där annat också har försvunnit. Vi vill fortsätta söka väljarnas förtroende för att föra en politik som kan göra att företag som Minesto kan starta, växa, nå ut på stora marknader och också kunna exportera svensk teknik på världsmarknader. Det kan vi göra med klassiska, det kan vi göra med skogen och stålet och vi kan göra det också med varor och tjänster och sådana som är nya. Om detta hoppas jag att dagen här ska handla om och debatten här, men om detta är det också konflikt inför valet. Det är konflikt mellan olika riksdagspartier om till exempel kostnadsläget för industrin, för anställningar och villkoren. Bara kostnaderna för fördubblade arbetsgivaravgifter för unga skulle motsvara 4 000 heltidslöner för ungdomar i Göteborg stad. Det får stora effekter om man fördubblar eller inte kostnaden för att man ska få sitt första jobb som ung. Det får effekter i tusenklass också ett öre i energikostnad. Kan man ganska lätt räkna om till ungefär 1000 löner. Det spelar roll om man har energiförsörjning till industrin. Om man till exempel hamnar i ett läge där Ringhals ryker först. Miljöpartiet i Göteborg har uttalat att det skulle kunna vara en reaktor man stänger först. Man har ett hårt krav på att stänga 2 reaktorer. Sånt spelar roll. Och det är konflikt om öppenhet och frihandel också. Jag har varit med och tagit fram förslagen som nu har gått igenom till arbetskraftsinvandring. Sist jag var på SKF diskuterade vi just vikten av att få forskare och studenter att först vilja komma till Göteborg och västsvenska regionen och Sverige och sen vilja stanna. Vi har haft ett regelverk där man måste åka hem och man har vågat ta sig ända hit trots vädret och språket och allting och pluggat hos oss. Det ska vi vara enormt stolta över och det kan skapa värden. Då har man hittills varit tvungen att åka hem. Det har vi ändrat på. Det fattade vi beslut om i riksdagen nu för några veckor sedan bara. Och det träder i kraft redan inför höstterminen. Sådana reformer behöver Sverige mer av. Men det är inte bara Sverigedemokraterna som är emot det där. Tvärtom, här finns det konflikt även inom det rödgröna lägret. Så det spelar roll vad det kostar. Det spelar roll hur öppet Sverige är. Det spelar roll vad vi har för möjligheter att fortsätta förbättra det svenska företagsklimatet. Vi är inte färdiga och inte nöjda. Vi vill fortsätta få en politik som möjliggör 350 000 fler jobb. Vi har gett Världsbanken i uppdrag att komma med förslag på att fortsätta förbättra det svenska företagsklimatet. Men om mycket av sånt som låter självklart idag är det hård och skarp och relevant och avgörande konflikt 14 september. Ja, och där har dina 5 minuter löpt ut. Jag tycker vi ger Anna en applåd. Jag vill vända till dig, Mikael Damberg. Hur ska vi stärka svensk industri? Varsågod, du har 5 minuter på dig. Ordet är ditt. Tack ska ni ha. Jättespännande att vara här. Kanske skulle börja säga att jag tror att min partiordförande hellre hade tagit det här seminariet än att jag fick ha det. Han är oerhört intresserad av industrin, han kommer från industrin. Och vi har gemensamt i Socialdemokraterna varit lite irriterade på att just industrin inte har diskuterats i Sverige. Ett tag har det mode att säga att industrin på något sätt är basically gone, som statsministern sa när han var i Davos i Sverige. Och säger man att
svensk industri är basically gone. När man vet att vårt export står för hälften av Sveriges BNP. Väldigt stor del av förädlingsvärdet i Sverige kommer från industrin. Stor del av svensk sysselsättning är fortfarande industrirelaterad. Och tjänstesektorn växer ihop med industrin. Och industrin förändras och blir mer tjänstifierad. Då tror jag att man inte riktigt har koll på bollen. Nu har man ändrat retoriken lite grann. Och det är bra. Jag tror att det är bra att Moderaterna förstår att industrin är viktig. Det är helt naturligt att just Västsverige har ett sånt där seminarium, tror jag. Därför att här är, Göteborg är väl industristaden i Sverige, om man skulle peka ut en stad som verkligen har betydelse. Också var industrins produkter lämnar Sverige och når de globala världsmarknaderna. Vi har lagt upp en strategi som handlar om att vi har en jobbpolitik som bygger på att Sverige år 2020 ska EUs lägsta arbetslöshet. För att nå dit så krävs det jättemycket nya jobb. Det krävs många stora insatser. Vi bygger vår jobbpolitik på tre ben. Det första benet är investeringar. Där vi ser att Sverige har underinvesterat både i bostadsbyggande, infrastruktur, järnväg. Både för gods men också för persontransporter under ganska lång tid. Och ligger långt över i egen infrastrukturinvesteringar. Nummer två handlar om näringspolitik. Där vi vill återupprätta någon form av näringspolitik som är aktiv och samverkande. Vi pekar inte ut industrin som särintressen. Vi säger att det är ett samhällsintresse att faktiskt jobba ihop kring de här frågorna. Vi går så långt så att vi skulle ha startat ett innovationsråd lett av statsministern på högsta nivå för att ha en dialog med näringslivet kring viktiga innovationsfrågor för vårt land. För att lyfta värdet, produkter och tjänster för att kunna pusha fram en ny produktion i vårt land. Den tredje delen, och där har vi också ett eget program för små och medelstora företag som heter Storbolag. Och den tredje benen i vår strategi handlar om utbildningspolitik. Och ni nämnde det också som ett av de stora hindren för att växa och expandera framöver. Så det är de tre vi har. Sen några ord om samverkan. Regeringen har lagt en del pengar på forskning och utveckling. Och byggt jättemycket pengar, faktiskt ganska mycket pengar på forskning och utveckling. Jag vill berömma regeringen för det. Det som man kan diskutera det är hur mycket av den här forskning och utveckling har gått i samverkan. Vi vill till och med öka forskningsanslagen med 2 miljarder över 4 års tid just i samverkansprojekt med industrin för att kunna utveckla vår samverkan och komma längre när det är forskning och utveckling så att den leder också till nya produkter och tjänster. Sverige har ju traditionellt sett satsat väldigt mycket på FoU men inte har rika duktiga på att kommersialisera och nå ut med detta helt ut. Vi har ett stort program för export. Tittar man på de senaste årens utveckling så har Sverige tappat på exportsidan. Inte alla företag har gjort det. Men det är ändå lite besvärande. Vi såg också att ett antal länder snabbare tog sig igenom finanskrisen eller export. Och vi har tappat marknadsandelar på de viktigaste tillväxtmarknaderna. Det gäller inte alla företag och alla sektorer. Men strukturellt så måste vi bredda vår bas för export. Och det du talade om, små och medelstora företag. Det är bara 13% av de små och medelstora företagen i Sverige som går på export. Vi måste få upp den andelen. Och det lägger vi 300 miljoner kronor för att få ut det. Både när det gäller representation i Sverige utomlands för att minska kostnaderna för att gå på export. Men också för att finnas en dörr in för de företag som vill gå på export. Rekryteringsfrågan lägger vi jättemycket pengar på. Hela utbildningspolitiken. Och där krävs det en del omtänk men det krävs också större volymer. Yrkesutbildning, ta sånt exempel. Yrkesskolan idag, 9 av 10 får jobb efteråt. Industrin, näringslivet är med och riggar utbildningarna, beställer utbildningarna. Det går att bygga ut de här utbildningarna och vi har tusentals fler platser på detta som leder till fler jobb ihop med näringslivet och industrin. Vi förstår inte varför regeringen inte bygger ut det här mer än man gör. Det tror vi är ett problem. Men det räcker inte bara med fler platser. Vi vill också ge den regionala nivån ett inflytande över de här yrkeshögskoleutbildningarna. För idag måste man stänga ner de här direkt. När man har kommit igång och fått en utbildning som levererar så måste man stänga om och söka om hela tiden. Vi vill se över det systemet. Vi måste finna möjlighet att bygga långsiktighet. Vi bygger ut universitet och högskola. Vi förstår inte varför man drar ner på 20 000 platser i Sverige på universitet och högskolor runt om i Sverige. Vi tror att vi måste höja utbildningsnivån. Det hjälper inte industrin helt och hållet enkelt. Därför att vi ser att unga människor inte söker de utbildningar, just ingenjörsutbildningar som Sverige är så beroende av. Och där tror vi att de insatser som måste göras i skolan är det avgörande. Satsningar på lärare. Och pröva nya metoder, både fortbildning av befintliga lärare, bredda deras kompetens så de blir duktiga i matematik och naturvetenskap. För vi vet att många lärare i svenska skolor inte kan de här ämnena riktigt och skrämmer bakvägen bort elever från att tycka att de här eleverna är inte medvetna men att de faktiskt inte riktigt tycker att de är tillräckligt bra. Avslutningsvis så ska jag säga att jag gillar det projekt som Volvo har startat, som var lite grann mamma och pappa kring
hela den här Löfven-modellen eller YA-jobben som regeringen kallar det för, oavsett vad man kallar det för, det är en framgångsmodell tror jag som Volvo visar vägen för hur vi faktiskt ska få in unga människor på arbetsmarknaden snabbare. Man tar lönen, man jobbar 4 dagar, man går utbildning en dag och staten delar kostnader på detta. Vi tror att det är en modern form av typ av lärlingsutbildning att komma in i yrkeslivet som vi tror att vi skulle behöva göra mycket mer av. Vi har också ett nyindustrialiseringsprogram för att ytterligare understryka att det går från statens sida. Vi ser att andra länder jobbar med program för hur får vi tillbaka produktion till Sverige. Det var ju en våg som innebar att många företag flyttade ut produktion. Idag ser vi att en del kommer tillbaka till Sverige nu. Och vi ser att andra länder jobbar med att få tillbaka det. Och vi ser att det är en brist att vi har produktion och forskning och utveckling för långt ifrån varandra. Det finns poängen med att hålla ihop de här två delarna av produktionen. Och vi tror att Sverige kan lyckas mer, till exempel med testbäddar, pilotanläggningar och annat som faktiskt vi kan göra tillsammans. Så att vi ser stora möjligheter, men vi kommer aldrig lyckas med vårt jobbmål utan att Västsverige och industrin fortsätter att gå väldigt bra i Sverige. För då kommer inte vi klara vårt mål. Så vi binds ihop i intressena här för att vi ska klara vårt jobbmål. Så måste ni också lyckas med ert arbete. Så vi hoppas vi kan samverka kring det. Ja, och Göteborg avslutningsvis, en sak till. Det är ju spännande hur man också regionalt kan jobba med den här samverkansfrågan. Ta Electric City till exempel. Spännande projekt, Nydagarna, driver fram innovation, nya saker. Eller ta förarlösa bilarna. Också ett sådär projekt som faktiskt drivs framåt som kan få betydelse långt utanför Sveriges gränser. Så jag tycker man kan visa, ni visar också att det går att samverka och driva innovation framåt. Tack! En applåd, mycket! Och stå kvar och ta plats bredvid Anna. Och påpassligt nog, som en ren P3-övergång, så nämnde du just Volvo-steget som ett framgångsexempel. Och vad passar då bättre än att hälsa våra näringslivskommentatorer upp på scenen? Rickard Berkling från Cipac Systems och Niklas Gustafsson från AB Volvo. Ta plats här i mitten och få en applåd. Niklas har det stora nöjet att faktiskt kommentera lite grann vad ni har hört Anna och Rickard säga. Men jag tänkte bara presentera er lite grann. Niklas, Volvo känner ju de flesta till. Det är ett ganska stort företag. Det är Sveriges största privata arbetsgivare. Kan du berätta någonting om Volvo som vi inte vet? Mm. Var i Sverige ligger världens största tillverkare av ramstyrda dumprar? Är det någon som vet det? Bra år. Tack. Bra år. Det är härligt, härligt. Det är världens största tillverkare av tunga dieselmotorer. Härligt. Vi har en väldigt hållläst publik måste jag säga. Mikael, vi är västsvenska och vi har mycket koncentrerat runt Göteborg och väldigt mycket av vår verksamhet händer i Göteborg. Men vi har tillverkning på 16 olika ställen i Sverige och från norr till söder upp till Umeå där världens renaste hytt-tillverkning finns. Så det är väl lite grann om vår. Och får vi veta lite mer. Mm. Där åt Cipac Systems. Ja. Berätta kort, Rickard. Vad gör ni? Vad vi gör? Vi försöker att göra bolag som Volvo bättre. Det de inte klarar av själva. För att storbolagen i industrin idag globalt kämpar väldigt mycket med investeringar för att bara klara lagstiftning, emissionslagstiftning och liknande. Så stora organisationer kämpar med att fortsätta vara konkurrenskraftiga på sin egen arena. Men göra innovation som gör att man differentierar sitt erbjudande, att man blir mer konkurrenskraftig, det hinner man oftast inte med att klara av det fokuset. Och det sker traditionellt sett inte heller väldigt bra i stora organisationer. Utan då finns mindre bolag som våra, som i samverkan med de stora bolagen gör innovation och sen använder storbolagen som en språngledare ut i världen. Mm. Så den här filmen där Jean-Claude Van Damme fick en ny karriär på att göra ett split. Får jag kolla med publiken? Vi gör den här så. Hur många har sett The Epic Split? Ja, det är i princip alla va? Hur många trodde att de skulle kunna göra det själva? Tekniken var lättare än filmen. Alltså. Ja, och ni talar till och med till om att industrialisera innovation. Det kan man säga att det håller ni på med. Ja, i och med att innovation idag i många fall ligger för långt ifrån den etablerade kärnaffären för våra storbolag. Så jobbar vi väldigt mycket med den industrialiserade innovationen. Och just det som du pratade om tidigare, tillämpad forskning är ett väldigt viktigt styrmedel för det. Vi har mycket grundforskning på Chalmers och liknande, men att ta lite produkter, där finns det gott. Mm. Då vet vi lite mer om er.
Ni har fått en liten uppgift här, Rickard och Niklas, nämligen att kommentera vad ni har hört våra ledande politiker. Och det var ju väldigt kul, för ni lyfter ju båda två många goda västsvenska exempel. Så vi hoppas ju att när vi kommer tillbaka efter valet, oavsett utgång, så hoppas vi på en fortsatt god samverkan. Men vad är det ni tar med er från det ni har hört Anna och Mikael säga? Vem vill hugga först? Jag kan börja. Som sagt, täcktes in väldigt mycket av det som vi faktiskt tänker på när vi pratar om svensk industripolitik, och jag tror ni täckte in det mesta av det hela. Jag skulle vilja påstå att ur ett Volvo-perspektiv så ser vi inte ett ointresse ifrån politiken faktiskt. Det är oavsett färg, måste jag säga, så finns det ett stort intresse för politiken i Sverige. Det jag gärna skulle se mer av, det är att vi använder det intresset även utåt. I Bryssel så springer jag ibland i korridorerna där och träffar väldigt, väldigt sällan på svenskar i direktoraten som sitter och skriver lagstiftning som faktiskt påverkar oss mycket mer i många fall än vad svensk lagstiftning gör. Det hade varit trevligt om vi kunde ha det som morot i våra duktiga trafikverk och innovationsverk och så vidare, att man faktiskt kunde få ner personal med lite loopande system ner till Bryssel, för vi behöver våra duktiga svenskar här nere. Så där skulle jag vilja se lite större intresse ifrån politiken. Sen är det förstås det här med kompetensförsörjningen som jag var inne på bägge två. Det är en stor fråga, och Mikael, du nämnde Volvo-steget här till exempel som vi jobbar med. Vi jobbar även med skolsteget där vi skickar ut våra ingenjörer in i grundskolan för att försöka få upp det intresset lite mer på det här med matematik och teknikområden och sen redan tidigare. Och sen jobbar vi förstås med teknikskolan, med universitet, och erbjuder praktikplatser och så. Jag tror att det är viktigt att man, som Olof brukar säga, att man inte kör det här stafettpinnesystemet, att ungdomarna står där med sin vita mössa en dag i juni och så ska de in i industrin i bästa fall. Men vi måste inte interagera mer på det viset. Och det är lika stort ansvar från oss, tror jag, industrin, som det är från politiken. Och sen har vi det här som du var inne på också, den här symbiosen mellan stora och mindre företag. Och där tror jag vi har en modell som vi kanske inte riktigt har skrivit ner någonstans eller så, men som faktiskt fungerar, och Rickard, du sökte exempel på det. Och du har alldeles rätt, Rickard, i det du säger, att vi behöver ha den typen av hjälp i de stora företagen för att hitta på de här sakerna som vi faktiskt inte vet själva att det går att hitta på. Som till exempel att styra en vägskrapa med joystick. Ja, precis. Dina reflektioner, Niklas? Jag är, precis som Niklas, de politikerna jag träffar är genuint intresserade. Det råder inget tvivel om det. Samtidigt så är det ett signalvärde som kommer från Västsvenskt Näringsliv som är ganska starkt. Så jag tycker inte om företagsledare som skyller på politiker för att vi inte har ingen tillväxt. Det är för mig en dålig ursäkt. Det vill jag tydlig med. Men signalvärdet är ganska tydligt. Och just det som har varit, det har tagits upp det här med att industrin är ett särintresse. Jag tror inte ni förstår hur det slog ner i Göteborg. Och den tajmingen när det kom också. Det var alltså ett skott under vattenlinjen som har suttit kvar. Idag så står det i Göteborgs-Posten att Göteborg kan bättre. När avsändet från statsministern. Jag väljer att tolka det som att han syftar på Blåvitts något skakiga inledning på allsvenskan. Därför att man slår på varumärket. Och jag tror han menar att jag kanske får förtjäna bättre efter styret man gör pengar av, att det är ett socialdemokratiskt styre. Men att slå på varumärket hjälper inte. Jag tror att det är det här som vi har levt med nu i Västra ganska länge. Och det är nog det som symboliseras i detta. Och det finns också från den motsatta sidan. Diskussionen om riskkapital i välfärden är jätteskadlig. För man får en bild av företagen som något ont. Och det där slår. Och det är många småföretagare som lever med detta, små och medelstora företag, som lever med den här bilden. Och faktum är att ska man ha en innovationskraft, en livskraftig mellanstora företag som sätter storföretagen, så behöver man risktagare. Och jag tror att ni ibland underskattar kraften i att vara politisk ledning. Att formulera en vision. Jag tror inte att innovativa bolag, om vi tar Spotify och liknande, kommer det för att man förändrar 3-12-regler och liknande. Den kraften kommer av att de växer med passion. Och det är någonting som jag skulle säga. Och här är faktiskt en liten utmärkt, nu vet jag att Anna kan gå alldeles här, så jag får passa på här. Jag tycker att industrifrågan är alldeles för betydelsefull för att vara blockpolitisk. Precis som ni var inne på, 10 av de största företagen i Sverige står för absolut majoritet av forskning och utveckling. Men de har sin huvudmarknad utanför Sverige. Ser man inte en långsiktighet i industripolitiken,
så tror jag att vi över tiden kommer få en utarmning av forskningsresurserna i Sverige. Och det är oerhört synd. Är det någonting vi är skickliga på i Sverige och Västsverige så är det just den här industritraditionen att ta fram oerhört konkurrenskraftiga komplexa produkter. Så jag skulle vilja ställa en fråga. Kan ni se, nu vill jag svara på det nu för det är journalister och sånt här. Men kan ni förstå att ni får... Ni får helst svara på det, tycker jag. Vi får en fråga. Ja. Men kan ni förstå att vi från industrin skulle vilja se en långsiktig industristrategi för kopierad Tyskland? När de finns för att se någonting som ger oss en långsiktighet. Mm. Vem hugger på den? Anna? Ja, men får jag börja då? För då kan jag också ta till att be om ursäkt för att jag måste gå först. Det är verkligen ja, dåligt. Men vi far omkring och pratar så mycket sådana här frågor som möjligt under den här veckan. Och jag kunde inte flytta på Dagens Industri. Men jag ska berätta ungefär detsamma för dem. Så det här kan ni liksom citera mig på. Även i Göteborgsposten. Den här alliansen som presenterade Sverigebygget igår. Gör det för att vi vill visa att vi har en långsiktig plan och vision. För att fortsätta bygga Sverige starkt. I en värld med stenhård och hårdnande internationell konkurrens. Den här särintressedebatten sätter jag upp på konto. Förlöjliga och hårt skruva sina motståndare. Och det får man hålla på med om man vill. Jag gör det väldigt ogärna. Jag tycker att man ska titta på sakförslag som läggs i Sveriges riksdag. Och man ska titta på retorik. Man ska titta bakom retoriken intresserad av industri. Och se vad ligger för förslag på riksdagens bord och på väljarnas bord i september. Ja, våra förslag från moderat håll och från allianshåll. Det är alltså att fortsätta förbättra det svenska företagsklimatet. Fortsätta titta på om vi kan gå vidare med till exempel bolagsskatt om man kombinerar det med annat. Fortsätta investera tungt i utbildning. Vi ligger över 10 miljarder högre än Göran Persson nästa mandatperiod om vi får möjlighet. Och ekonomiskt så ges det möjligheten av att svensk ekonomi förmår växa. Det menar vi blodigt allvar med och det har jag aldrig någonsin kallat för särintresse och skulle heller aldrig någonsin göra. Det som gör Sverige så otroligt starkt internationellt och som vi ska ligga vidare på är att vi är både Volvo och Zlatan, för att nämna en annan reklamfilm. En Volvo, inte i meningen gammal och tråkig, utan ny och hopsatt av varor, tjänster och kunskap från hela världen är det ju nu för tiden. I en avancerad värdekedja, inte alls som Volvo var förr. Volvo i ständig förändring med fyra hjul och tradition, både och. Och Zlatan, det vill säga här kan man växa oavsett var man kommer ifrån, vad man hade med sig från början och bli någonting riktigt stort. Vi ska vara stolta över båda dem. Det är den viktiga visionen tycker jag. Sen kommer det alltid vara ni som är bättre än vi på att driva företag eller hitta morgondagens idé. Vårt jobb ska vara att se till att klimatet för det i Sverige är konkurrenskraftigt jämfört med andra. Titta på till valet. Vad kommer partierna med konkret när det gäller beskattning, när det gäller utbildningsinvesteringar och när det gäller förmåga att genomföra dem? Mikael och jag är överens om ganska mycket. Men jag drar i slutsatsen att inte regera med Vänsterpartiet, Miljöpartiet eller Feministiskt initiativ eller gå på vänstervandring. För det skulle riskera att slå väldigt, väldigt hårt mot inte minst industrin. Därför är det viktigt att alliansen får fortsätta förbättra svensk företagsklimat. Gärna fler svenska tjänstemän i på sådana här nivåer i Bryssel. Den här är knepig. Jag ska nämna den bara att jag tar... Vi håller på med nästa med sånt nu också. Det ska bytas kommission nu. Jag var tjänsteman i Bryssel för 20 år sedan. Men det diskuterar vi också det här. Och vi har inte löst det än oavsett regering under tiden. Men den är absolut viktig för att få saker på plats. Det tar vi med. Och Sverige ska vara starkt i världen och Europa. Och det vinner framförallt industrin på. Välkomna att fortsätta debatten med mig direkt på e-post, på nätet och gärna även i Moderaternas tält där jag har professor Pontus Braunigen, entreprenörsklimatutredare och några till på diskussion klockan 1. Och ursäkta mig igen för att jag måste bryta upp först. Det är ju tyvärr så att Anna måste lämna oss. Och jag får säga till er att ni kommer få chansen att ställa frågor. Men då blir det till de kvarvarande tre herrarna som ni får ställa frågor. En sista fråga då till dig Anna innan du rusar ut här. Det här som Rickard nu nämner. Att ta fram en strategi eller ett samlat program för industrins roll i framtiden. Kalla det vad du vill. En strategi för nyindustrialisering. Vad tror du om det? Ja eller nej? Är det rätt väg att gå? Ja, alltså det finns ju flera. Det här är för att gynna industrin. Regeringsförklaringen som jag hoppas Fredrik Reinfeldt får läsa upp i oktober är nästa. Man ska titta på, man kan gärna ta fram program särskilt för industrin också branschvis.
Men titta på vad som faktiskt föreslås i sak bakom talet om samverkan eller industriintresse. Det ni ska gå på, det är ju, blir det leverans på bättre villkor för industrin eller inte? Och det kan jag lova både i den här formen, i regeringsförklaringsform, i riksdagsbeslut, genomförandeform, i budgetform, om vi bara får fortsatt förtroende i september. Så detta med att industrin är så viktig att det kräver blocköverskridande samverkan och samsyn. Vad jag frågar dig vad som skulle stå i dem. Jag vet, jag har ju känt Mikael i många år och vi har flera debatter om dagen. Jag vet att vi gör överens om en del. Han står ju inte och säger att han är emot forskningsinvesteringar, såklart. Men vad kommer de ifrån? De kommer ju ifrån att svensk ekonomi förmår växa och att företagen förmår växa. Då ligger det på riksdagens bord förslag om att fördubbla skattekostnaden för att anställa unga. Det ligger på riksdagens bord och i valdebatten framförs det förslag om att fördyra och försvåra för företag. Stänga reaktorer som till exempel Ringhals, försvåra därmed svenska tillväxtmöjligheter. Och då blir det mindre resurser till att investera i, till exempel ytterligare forskningsresurser till Chalmers och så. Var kommer pengarna ifrån? De kommer ifrån att ni kan göra affärer och att vi inte försvårar för er att göra affärer. Sen ska vi hjälpas åt industri och politik för att fortsätta förbättra det svenska företagsklimatet också så att nästa Volvo kan startas i Göteborg. Gärna för mig, men då ska företagsklimatet, då får man inte hota företagsklimatet i september. Och det vill Mikael Damberg inte prata om. Men det vill ju de här andra röda och gröna. Jag tror han kommer vilja det. Och han får tyvärr göra det utan dig, Anna. För nu måste vi släppa dig. En varm applåd för Anna. Och jag fick också en lapp som talar om att Anna Kinberg Batra är också med i GP som vi har i huset. Klockan 16.30, kan det stämma? Det stämmer. Det stämmer, på GP:s chatt. Så där kan ni skriva frågor och följa vad Anna säger på GP:s chatt klockan 16.30. GP.se. Toppen! Nu har jag er kvar, mina herrar. Och jag förmodar att du faktiskt är ganska... Du har lite svar som du gärna skulle vilja förmedla till Anna som du har gått. Så nu har du ju chansen, Micke. Nu har du Visbys enklaste debatt framför. Vi har ju alltid debatten förut. Men jag börjar i den enda som ni... Jag tar några kommentarer på henne sen. Men först, den frågan är, finns det utrymme för mer av att tänka, att jobba med ett program? Jag tror att det finns det. Och jag tror att efter valet hoppas jag att en del av den här blockpolitiska lösningen släpper i Sverige. Jag tycker att den skadar Sverige. Tyvärr har Annas parti valt en strategi som innebär att fyra partier ska låsa in sig och kalla sig allians och ska vi slå varandra i huvudet med bästa argument. Jag tror inte det är långsiktigt bra för Sverige. Jag tror inte det stärker Sveriges konkurrenskraft att vi gör på det sättet. Stefan Löfven går till val som socialdemokrat och samarbetsmänniska. Vi har samarbetat med Miljöpartiet och Vänsterpartiet tidigare när vi har suttit i regering. Vi har också samarbetat med Folkpartiet och Centerpartiet tidigare. Och vi säger att det är ett oklart läge. Vi behöver en stark regering som är beredd att sträcka över handeln över blockgränsningar och överenskommelsen. Sen finns det mycket enklare saker. Det här är lite svårare. Det handlar om regeringssamarbete och ska gå till riksdagen. Sånt är alltid komplicerat. Det beror ju på valresultat ytterst vad det blir. Men det finns mycket annat. Vi har föreslagit, och det tror jag... Jag hoppas att Moderaterna kan tänka om på det. Vi har sagt i forsknings- och innovationspolitiken. Så är det så, när vi sitter, jag satt i utbildningsutskottet förut, när vi diskuterar vilka prioriteringar ska vara på 10 års sikt eller 15 års sikt, det är väldigt sällan att svenska partier är oöverens. Tänk om vi skulle kunna göra en del av forskningspropositionen och innovationspolitiken som är 15-20 år framåt, eller 10 år åtminstone, som ger liksom lite stadga åt det. Sen, vad väljer vi att satsa pengarna på 4 års sikt? Ja, där kan vi ha lite olika balanspunkter, eller hur? Någon vill göra mer på miljö, någon vill göra mer på det här. Det skapar en dynamik, det blir en omröstning i riksdagen och det blir en diskussion om budgetmedlen. Men jag tror att Sverige tjänar på att liksom bli överens om på lite längre sikt. För där är vi ofta inte så oerhört. Och det skulle ge er mycket lättare planeringsförutsättningar att veta. Så här tänker politikerna på lite längre sikt. Sen är det ju så att Anna lite grann när hon säger att ja, vi kan göra ett program, här har vi ett program för infrastruktur. Det är ett förslag som vi förde fram 2010 och regeringen sa var robust, olönsamt, science fiction, var helt fel. Det är bra att de har tagit det nu och binder ihop storstäderna med höghastighetståg och med Europa. Vi är överens om det, det blev vi överens om det. Men min poäng med samverkan är inte att vi ska skriva ett program och så kan ni jubla åt det.
Jag tror inte det är så man bygger samverkan. Samverkan bygger på att vi har en intressegemenskap. Vi har ett problem som vi sätter oss och diskuterar. Vi funderar på vad ska industrin göra? Vad kan samhället hjälpa till att dra? Och ibland så diskuterar vi bara i form av skatter och lagar. Ta ett annat exempel som jag känner ganska mycket som Västsverige är ganska duktiga på. Life science. Har ju flyttat fram positionerna ganska ordentligt. Där är det ju inte bara forskningspengar som avgör vad som händer. Då handlar det om hur är sjukvården organiserad? Stödjer det nya produkter och tjänster? Kan man få nya läkemedel eller ny medicinteknik komma in på marknaden och testa det här? Där kan ju samhället hjälpa till på andra sätt genom regelverk och dra och vilka belöningssystem som finns till exempel i sjukvården. Så jag menar att den här samverkansidén är mycket större än att bara partierna ska leverera förslag. Det handlar om respekt för varandras roller och att vi måste förstå. Vi är ett litet land uppe i norra Europa och vi möter en stenhård internationell global konkurrens. Om vi ska klara det får vi inte vara naiva. Då får vi titta på det vi är bra på och se kan vi dra åt samma håll och göra någonting som är större. Ett plus ett kan bli tre om vi drar åt samma håll. Och det tror jag att vi kan göra. Och det är därför Stefan säger att han vill lyfta det här över departementsgränserna. Och säga att han som statsminister leder ett innovationsråd. För idag har jag mött industri i många sammanhang som säger vi träffade näringsdepartementet. De lät jättevettiga. De lyssnade på oss. Sen pratade de med finansdepartementet som sa nej det finns inga pengar. Och sen kom socialdepartementet in och sa nej vi har en annan tanke om det här. Sen kom utbildningsdepartementet på forskningssidan och sa att vi har inte varit med. Att lyfta de här frågorna över stuprören är också ett sätt att göra det här på. Jag säger inte att det kommer bli helt enkelt, det är det inte. Men ha ambitionen att göra det på det sättet. Och säga att vi har gemensamma intressen att utveckla Sverige som en industri och en tillväxtnation. Och det tror jag vi kan göra mycket mer av. Sen en sista sak om Anna Kinberg Batra. Hon kan ju skrämmas med mycket. Men det är klart att vi tar tillbaka en del skatteförändringar som vi inte tyckte var så effektiva. Vi lägger idag 20 miljarder per år på nedsättningar som ska ge ungdomar jobb. Men som inte har gett ungdomar jobb. Det är mer arbetslöshet bland ungdomar idag än innan vi la 20 miljarder om året på nedsatta arbetsgifter. De nedsatta arbetsgifterna går lika mycket till den som kommer ut från Chalmers och har ganska lätt att få jobb. Till den unga människor som inte har gymnasieutbildning och som absolut inte får jobb idag. Vi måste ibland använda skattepengarna effektivt. Tänk på mycket tillväxtpolitik och utbildningspolitik man kan få för 20 miljarder kronor om året. Och här har vi en kritik mot att regeringen har trott att alla förslag kan lösas med sänkta skatter. En del skatter ska sänkas när det behövs för konkurrenskraft, när vi ser att det driver FoU-avdraget som regeringen har infört. Bra tycker jag, kan driva utveckling av mer investeringar i FoU. Men man måste använda skattepengarna effektivt och våga göra prioriteringar. Jag tycker inte de prioriteringar regeringen har gjort har varit sånt som stärker Sverige i global konkurrens. Och då måste man våga göra omprioriteringar för att ha råd att göra satsningar till exempel på utbildningssystemet som vi tror att man måste göra. Mm. Nu är inte Anna här som sagt, hon kan inte svara imorgon. Men jag tänkte fasta på en sak som du säger. För vi på Västsvenska Handelskammaren har några punkter som vi driver. Och jag kan garantera att vi kommer fortsätta driva de här även mot Anna och alla andra näringspolitiska talspersoner från våra övriga riksdagspartier. Vi kallar det för ett industripolitiskt råd. Ni talar om ett innovationsråd. Men just det viktiga att det är direkt under statsministern så att man kommer över de här stuprören. Så det tycker vi på Handelskammaren är jättebra. Vi tycker vidare att Sverige bör snegla på Tyskland. Inte copy-paste, men ta fram en egen strategi för ny industrialisering. Det är inte någon återindustrialisering vi talar om, utan det ska vara industrins roll i ett framtida samhälle. Där man har de här exemplen på samverkan med det lilla innovativa bolaget som kan hjälpa det stora etablerade globala bolaget att fortsätta leverera absoluta spets. Produkter och spetstjänster. Hörrni, tiden går väldigt fort när vi har roligt. Jag har faktiskt lovat att publiken ska få chansen att ställa några frågor till er. Och när vi ställer frågor får ni hemskt gärna säga vad ni heter, varifrån ni kommer och fatta det ganska kort. Där uppe har vi den första frågan. Hej, jag heter Martin Hoberg och jobbar på ett företag som heter Lernia som jobbar med yrkesutbildning. En sak som vi ser ett problem, vi delar det här bekymret med att en tredjedel av företagarna säger att man saknar den kompetens som behövs för att kunna driva sin verksamhet effektivt. Vi har idag ett upphandlingssystem på arbetsmarknadsområdet som gör att en handläggare med säkert de absolut bästa intentionerna ska bli så bra som möjligt, ofta för en 4-årsperiod, upphandlar i ganska detalj vad en utbildning ska innehålla för komponenter.
Och du på Volvo vet ju att på 4 år kan man gå ifrån en bensinmotor och en hybridteknisk motor. Så att vad vi egentligen skulle vilja se mer, och jag vet att många av er har tittat på Australienmodellen på politiskt håll, att jobba mer med målstyrning. En lite kort frågeformulering, ja, så frågan är, skulle det kunna vara en variant att titta på mer målstyrning så vi kan anpassa utbildningarna snabbare till den efterfrågan företagen har? Och det är med Mikael som får svara på den. Yes. Ja, vi har tittat på olika modeller och vi måste bli snabbare. Arbetsförmedlingen måste vändas lite upp och ner på. Det måste bli en matchningsspecialist. Vi kan inte ha en arbetsförmedling som bara jobbar med utbildning för de som står absolut längst från arbetsmarknaden. För då kommer näringslivet inte ha behov av det. Då kommer ni inte vända er till arbetsförmedlingen. Så arbetsförmedlingen måste få jobba med de som är ganska nära arbetsmarknaden för att fylla på med en utbildning så de också kan få jobb. För annars blir liksom arbetsförmedlingen irrelevant för stora delar av näringslivet. Och vi tittar på just, upphandlingsfrågan är faktiskt svår, därför att det har blivit också med de detaljregler uppifrån som finns för arbetsmiljö och andra sina pengar. Så vi tittar på det, jag säger inte att vi har alla svar, upphandlingsfrågan är en 100 000 kronors fråga ska jag säga, för den låser väldigt mycket. Men vi kan ju också titta på yrkesskolan som jag var inne på lite grann, som innebär snabbare flöden med utbildningar, omprövningar är snabbare och där näringslivet är med och beställer. Vi vill göra om gymnasieskolan också. Göra mer yrkescollege, att alla yrkesprogram, så att alla, precis som industricollege förlåt, som finns idag, att göra om alla yrkesprogrammen till industricollege för att, inte industricollege, både omsorgscollege och vad det nu kan vara, för att de som beställer utbildningen är med och berättar om vad utbildningen ska innehålla. Så vi måste nog jobba på många olika sätt, för utbildningssystemet har en, och beställningen i arbetsförmedlingen har ett eget ansvar för att utbildningssystemet har glidit för långt från arbetsmarknaden. Å andra sidan arbetsmarknaden ett ansvar för att förstå att de kan inte tro att de som kommer ut från gymnasieskola ska kunna allt från första dagen. Så är det inte. Så var det inte för 20 år heller. Och vi måste närma oss varandra och därför är Volvo-modellen väldigt spännande. Mm. Vi hinner en sista fråga om ni fattar det väldigt kort. Den klockan där går nämligen några minuter efter. Varsågod. Då ska jag kort. Katarina Jonsson, Skövde. Bara en fråga. Om ni vinner valet, hoppas jag inte, men om ni gör det. Står ni fast för det beslutet som regeringen tagit beträffande satsningen på E20? Ja. Tack. Härligt. Kort och koncist svar. Ja. Hörrni, nu ska vi gå. Ja. Applåderar Stefan, min chef och infrastrukturexpert. Jag vill ställa några snabba frågor till er innan ni får gå. Och det är ja eller nej som gäller. Jajamensan. Fråga 1. Har ni en svensk strategi för nyindustrialisering framtagen under nästa mandatperiod, tror ni? Ja eller nej? Ja, jag hoppas att vi ska göra det. Vad tror ni? Ja. Ja, och vad säger du? Nej. Nej, säger du. Nästa fråga. Kommer svensk industri stå för minst 20% av BNP år 2020? Ja eller nej? Ja. Ja. Tror du? Ja eller nej? Och sista frågan. Är Sverige en världsledande industrination även om 20 år? Ja eller nej? Ja. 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 Naturligtvis. Okay. Så hyllar vi lekfullhet och glädje. Så alla får ballonger. Varsågoda. Varsågoda. Så kanske. Så. Och en varm applåd tycker jag vi ska ge till våran panel. Är det så att ni är fortsatt nyfikna på industrifrågor så kan ni komma tillbaka till den här lokalen om en timme och lyssna på storföretagens betydelse för vår utveckling eller så, för vår arbetsmarknad. Eller så går ni till nästgårds då vi ska ta en selfie av industrin.